Hej alla och god morgon! Idag är en väldigt speciell dag, för idag är det Jonnas födelsedag och jag är helt överhypad. Energinivån är här uppe. För Jonna har haft en helvetes vecka med huvudvärk och illamående, och graviditeten har varit jobbig för henne den här veckan. Så det ska bli helt underbart att få göra Jonnas dag, och att det verkligen, ja, fylla henne med positiv glädje och energi och allting. Men det svåra när Jonna fyller år är, hon önskar sig aldrig något. Hon bara, jag vill bara ha lite kärlek utav dig så jag är nöjd och glad. Så man får typ lista ut vad hon behöver. Men jag tror att jag och Daniela har kommit på något riktigt bra åt henne. Och Jonna är, ja, jag blir så glad när det är hennes födelse och får göra någonting för henne. För hon är verkligen den mest fantastiska människa jag träffat. Hon är så underbar, så omtänksam, så amazing. Ja, men jag ska inte stå här och tjata, utan jag ska kolla med min ledningsgrupp hur vi står till med firandet. För jag har tvingat Jonna att ta en rejäl sovmorgon idag. Hon får inte gå ut i sovrummet än, utan hon får hålla sig där inne så det blir en surprise. Hon fattar ju att någonting är på gång, självklart, men hon vet inte riktigt vad. Här har vi chefen för operationen. Hur står det till? Är tårtorna på plats? Presenterna är redo? Och här har vi kocken som gör tårtorna, men just nu har han tuggat på en barkbit. Hur går det med tårtorna egentligen? Nej, det här ser ju inte bra ut, Affe. Och du verkar ju inte heller jobba med kalaset, utan du har ju också hittat någon pinne här, ja. Och du jobbar ju inte heller med kalaset, du sitter och solar, ängel. Vad händer med operation kalas? Kocken äter träbitar. Sätt detta. Projektledaren solar. Jag har sett detta. Och chefen vill inte ens prata. Jag har allt under kontroll, även om det är ett kaos från början så blir det ju kontroll i slutet, det vet du. Hallå, chefen, jobbar du ens? Nu har han sett mig i alla fall. Han skiter ut. Nu då, kocken, får du gå ut i köket och börja baka. Nej, inte den där stilen. Nu tittar vi på varandra när vi pratar. Här uppe, hallå kocken, blir det några tårtor ens idag? Problem? No problem, my friend. 100% kalas. Är du med i matchen? Klart jag är med i matchen. Tror du inte folk tror det? De kanske tror att jag är lite... Jag har ingen aning. Vänta lite nu. Nej. Du är... Det var jäkligt långt upp i himlen du gick där nu, du. Jag såg. Jo, men jag kan tänka mig att vara lite... Eller? Är jag så? Eller jag har ingen aning. En, två, och en, två, tre, fyra. Vad spelar du för melodi? Vi måste spela samma låt som hon avslår. Det funkar inte. Pappa, rappa. Okej, är du med? En, och två. Och en, två, tre, sju. Vi kunde inte låta bli att göra en rolig grej med ballongerna. It's a girl, det är som jag sagt, vi kommer få en tjej. It's every day we do this love for life. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. God morgon på er!
today is my birthday. Och grejen är att Jocke har bara, gå och lägg dig, sov, ha sovmorgon, sov hur länge du vill. Men jag har varit jättepigg idag, som att jag mådde så dåligt igår, så gick jag och la mig jättetidigt. Och grejen är bara att jag är så himla pigg. Jag måste gå upp nu, så jag har legat här, jag har tittat på film, jag har liksom spelat lite spel på telefonen, jag har liksom gjort allt och nu bara, jag orkar inte mer. Och grejen är, de tror att jag inte fattar att de sysslar med något surprise-grejsaktigt där ute. Ni vet hur de brukar vara, de brukar låta som bara den. Jag hör hur de viskar där ute nu. Och jag vill inte se ut så här. Jag har typ gammal brun utan sol i ansiktet som jag smörde in igår. Jag tänker att jag smyger ut i toaletten och fixar mig lite. För ska de göra någon surprise-grej så vill jag liksom inte gå så här svettig och bara... Utan jag vill fräscha upp mig och bara... Oj, jag hade ingen aning om. Men gud, vilken tur att jag hade fixat mig då. Vad är det för fel på det här jävla låset nu då? Det måste vara Jocke, han är med. Jocke! Nu är allt redo här ute, så nu återstår det bara en sak. Och det är att hämta födelsedagsbarnet. Wow, wow, wow. Du är så himla fin. Tack för mig. Är du redo för kalas? Ja, jag är jätteredo. Det här låter lite hemskt, men du måste sätta en handduk på huvudet. Ja, men jag har ju precis fixat mig. Och så är det med Jos gamla äckliga handduk. Jag vet inte vart han har torkat sig med den här. Är du redo? Mm. Då kör vi. Ta min hand. Ja, men jag vet inte vart den är. Där, jag kom. Kommer det fram. Här är en stol, och sen lite åt sidan, höger, höger, och sen har vi en stol, sådär. Yeah! Jag må ha leva, jag må ha leva, jag må ha leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Jonna, hon leve! Hurra! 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 Yay! Yay! Paketdags! Ja, vad är det här? It's a girl! Det är en tjej. Ja, men det vet ju inte. Ja, det är för mig. Oj, du är jätteglad. Nej, jag kan öppna själv. Nej, jag kan själv. Fina. iPhone X. Nu behöver vi en ny kamera. Ja, det behöver jag. En X-skal. Mm. Det behövs. Vi kan ringa FaceTime till varandra igen. Åh, oh, hej! Vill du ha mer paket? Ja. Ska jag öppna något här? Nej. Alex och Adam. Aha. Nej! Yay! Mamma BH! Ja! Ja! Äntligen! Äntligen har jag BH, baby. Slipper jag gå BH-lös. Oj, oj, oj. Mystofflor. Men kan jag få öppna? Bra att ha.
Här är också från Alex. Ja, jag kan själv. Jag älskar paket. Jag kan inte låta bli att öppna andras paket. Ja, det här var bra. Får måla på det? Får testa på det? Som flick på näsan. Mycket bra eyeliner. Bra ha. Eyeliner, bra ha. Ja! Foundation. Foundation, mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Från Daniel och Lina. Ah. Men, nu håller du fast den. Nej, det är mitt paket. Oj, oj, oj. En parfym? Det kan det kanske vara. Jag säger inget. Okej, det här får det som är. Okej. Kan jag spela för dig? Mm. Jävlar, den här luktar gott. Den luktar riktigt gott. Om du slutar prata så känner jag på att den är utan din andedräkt. Den luktar jättegott, jättefräsch. Och Jonna, världens finaste uppdragsgivare. Jag jobbar ju så mycket så jag har inte hunnit att ge dig en present. Så jag tänker att jag ger dig Sveriges häftigaste hus istället i framtiden. han tänkte faktiskt åka och handla igår, men gymmet höll oss kvar. Exakt. Sen hände det grejer mellan oss ute i gymmet som vi pratade om imorgon. Okej. Och nu så måste vi få ett avslut. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Ja men det tar ju aldrig slut. Det här tar fan aldrig slut det här heller. Vänta, ska man önska sig något innan eller efter? Under tiden tror jag, innan. Jag vet inte, jag tänker under tiden så jag blåser, eller va? Ja, önska va. Okej. Okay. Önska det. Nej, det är så mycket. Yay! Välkommen Jeremias. Tack så mycket. Jäklar vad ni har firat. Vart har du varit? Jag har vilat lite. Vilat? Grattis. Du ska få en keps av mig här. Oj, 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 jävlar. Ja! Jävlar, det är mer. Oj, jävlar. Hallå Jare, Jonna snusar inte. Är födelsedagsbarnet nöjd? Jag är jättenöjd. Alltså, jag fattar inte hur ni kan träffat in så bra. Jag tycker jag är bra på presenter, men den här gången har ni varit alltså, fruktansvärt bra. Men vad är det dags för nu? Ta reda på könet! Får jag se det där igen? Vad var det där? Jag vet inte, jag är bara lycklig att vi äntligen ska ta reda på könet. Wow, lugn! Då är det dags att dra till IKEA och för tionde gången i rad har ni lurat med mig här nu. Ja, det är så fantastiskt kul att åka till IKEA så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Men det är inte därför du får åka med Daniel, utan det är, vi tar med dig för att vara snäll. Det är för matens skull. För Vänta lite, kan inte bara få en puss igen? Jo, klart att du får. Folk tror ju att vi är ett par när jag har fått. Det här är det roliga. Du sträcker fram kinden, hon rycker bort kinden. Så är det. Ska vi dra åka nu eller någon gång eller? Nej. Jo, kom igen nu. Okej, okej, let's go. Joff! Hur går testet till? Det är det vi ska läsa oss till nu.
Jaha, det ja. Trodde du visste. Ja, men på ett ungefär ish. Vi plockar fram den så kollar vi vad det finns för mackapärer i den. Okej, vi kör. Det här går bra då. Det står på engelska, jag fattar ingenting. Men herregud. Och här har vi tydligen nålen, men jag ska nog inte pilla med den med mina fingrar, känner jag. Jag vill låta den här till dig. Men du fattar väl att det är du som kommer få sticka mig, för att jag är nål och blodrädd. Och jag har typ universums fjärde skitigaste finger. Jag tror det är Shrek, Frodo, clownen i It och Hulken som har värre än mig. Det här är inte trevliga grejer. Men okej, Jonna Lundell, vill ha det så kör vi. Det står faktiskt i papperna att du inte får röra det här. Jag får ju inte ens vara i närheten. Mansfri omgivning. Nej, men jag håller mig på det här avståndet då. Du får inte pilla på de här grejerna. Okej. Okej. Jag pillade ju på den förut. Då tar vi den andra. Ängel, du är ju tjej. Mamma behöver hjälp att göra testet. Jag är ledsen Batman, det hjälper ju inte att fjäska. Du får inte vara med, du är man också. Det är mansfritt det här. Vi behöver dig, Ängel. Ängel, vi behöver dig. Ängel, hallå. Det känns som att du gör allt för att inte titta på mig. Kort sagt så går det här testet alltså ut på att jag ska sticka mig i fingret, droppa lite blod på papper och sen skicka iväg det på analys. Och sen är det så att det är liksom manligt i blodet, då är det ju en pojke. Är det så att det bara är rent kvinnligt, då är det ju en tjej. Så därför är det väldigt viktigt att män inte får vara i närheten av det här testet. Och det här testet är ju då 85% chans att det är rätt liksom. Medan barnmorskans test bara är 65% chans. Så att det här är väldigt spännande att se. Steg 1, tvätta händerna. Steg 2, tvätta fingret med sprit. Jag tar två fingrar som att mitt blod kan vara lite svårt ibland. Jag vet ju inte hur man sticker. Ska man sticka rätt ner eller snett? Eller bara... Rätt ner. Bara... Ja, i mitten av fingret. Eller jag bara... tror det. Jag vet inte om jag klarar det. Jag får inte hjälpa dig. Nej. För då kan det bli manslemmigt. Åh, herregud. Har du stickat lite hål? Ja, lite. Hur mycket då? Väldigt lite. Hur känns det då? Jonna? Den har knappt ens kommit in för fan, jag vågar inte mer. Ja, då får vi vänta med könet då. Nej, jag tänker att vi sticker många små hål kanske. Många små hål? Okej, vi kommer tillbaka när jag har stuckit mig i fingret. Nu hoppar du ner, hoppar ner! Jag bara tar det lite lugnt. Då är vi precis klara och det är dags att åka till Lundellhuset. Vad har vi gjort för något, Jus? Du, vi har varit och hämtat en byrå. En enda byrå, men det tog sin lilla tid att ta sig igenom den här djungeln. Nu har vi varit på varutlämningen och hämtat den. Och Alexandra har fått sig sin korv. Två korvar. Jag är så Doss-korv. Himla nöjd. Du problem! Jag har problem med mig! Problem med mig! Du pratar med mig, du förstår ingen svenska! Jag slår dig! Jag slår dig! Stanna bil! Jag slår dig, jag kör av här! Stanna bil! Okej, du pratar med mig! Stanna bil, jag har problem! Vi ser vem går ut! Vem går ut? Problem! Båda två! Ja, du problem! Du problem med mig! Oj, är du färdig? Jag är färdig. Plåstrat om mig, jag har hört också. Var det jobbigt? Ja, men alltså, det går inte att sticka sig själv. Alltså, det gör verkligen inte det. Jag hade behövt Alexandra som bara... typ sådär. Oj, aggressivt. Ska vi skicka in det? Ja, den där ska först ligga och torka i mansfri area. Okej, då går jag igen då. Nej, jag lägger in den i ett skåp. Jag slänger in det i det här skåpet så får det torka i 30 minuter. För där inne kommer inte någon grabb komma in. Och sen fyller jag i resten av papperna så länge. Om jag nu ens kommer fatta vad det är jag ska skriva här. Här är den. Den där förbannade maskinen som jag och Jos la 8 timmar på att bygga ihop igår. Och när vi typ är färdiga så visar det sig att den här stolpen är felvänd. Vilket betyder att de här skruvarna måste bort. Och alla här. Och de två. Med andra ord, vi måste typ riva hela maskinen. Aj, det där gjorde faktiskt ont. Men vi har faktiskt fått ihop det mesta av de andra maskinerna här. Så imorgon målar vi om här inne och gör ett tillfälligt gym. Det ska egentligen vara finrummet. Men jag behöver komma i form nu, så det finns inga ursäkter längre. Du behöver också. Ja, du också. Så nu finns det inga ursäkter längre. Ett tillfälligt gym. Go hard or go home! Okej, det kör vi på. Så jag ska få en riktig överraskning när han är tillbaka från Ikea. Då kör vi ett par timmar på den här igen. Vad tycker ni om min outfit idag då? Eller jag kanske ska dra ner ärmarna. Så! Jag är skitnöjd faktiskt. Jag känner mig inte som jag brukar när jag går runt i myskläder och allt sånt där. Utan det känns bra att jag har en klänning på mig. Det känns bra att det är faktiskt en... Ja, men den sitter väldigt bra liksom. Den är inte för tight för magen. Så är det som en body typ här under. Så att man visar liksom inte allting. Men alltså, det sticker ut lite kan man säga. Men det är så det står antar jag. Några av er har frågat om när vecka för vecka kommer, alltså när vi kommer liksom spela in de här bebisvideorna som är liksom vecka 15, 16, 17, 18 och så vidare.
Och tanken var att vi skulle börja vecka 14, men alltså, vi känner fortfarande att det är riskabelt. Även om vi är ute ur den här liksom största riskzonen, om man ska säga, så har jag ändå mått väldigt konstigt till och från. Liksom. Så att vi vill ändå vänta lite till så att ingenting ska hända. Och liksom, alltså, saker kan ju hända hela graviditeten såklart. Ja, så vi får se när vi väl börjar. Men vad är det ni vill se i de här vecka för vecka? På min blogg, ni som läser den, vet jag att jag skriver väldigt, väldigt mycket om graviditeten. Så det är så här, vi vill veta vad specifikt ni vill att de här vecka för vecka innehåller. Vi får se vad det ska innehålla helt enkelt, och ni får hjälpa till att bestämma där. Jag sa till dig, jag är stark som björn. Jag märkte, jag flyg som fågel. Ja, det är fågelflyg. Fågelflyg, ja. Ut på gräs. Ja, köra, fortsätt köra. Jag kör. Köra hem. Hej. Ja. Då har vi kommit fram hem till Danielle och det är dags för Danielle att gå ur bilen. Alex ligger och sover där bak och vi har alla varorna med oss och ska pumpa ut till Lundellhuset. Då säger jag godnatt allihopa. Godnatt. Kisses my friend. Sov gott my friend. Sov gott. Hej. Hej. Då var vi hemma, tillbaka i Lundellhuset. Det tog sin lilla tid. Det börjar bli mörkt där ute också. Så nu är det nog dags att krypa till kojs alldeles strax. Oj, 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 tuffing! Bebe! Jag får göra nu. Aj, du måste backa. Tänk dig parkering av en bil. Typ Volvo XC90. Där ja. Och sen lägger aj! Ja! Min pung hamnade typ upp i ryggen, upp i nacken. Så där backar man inte en bil. Men jag fattar inte. Nu kör vi upp igen försiktigt. Det här blir inget körkort, annars kan jag lova det då. Ja, lugna. Ja, så nu kör vi. Men alltså, jag ligger ju inte ens i vattnet nu. Nej, men då gör vi så här. Okej. Så, oj, oj, vad skönt. Inte direkt, men tack. Jag glider ner igen. Vi hörs. Ah, nu tar du med dig på andra hållet istället. Baby, och så går du ju bakåt nu. Vill du inte att vi ska ha fler barn? Jo. Tack för att ni tittade. Glöm inte att tumma upp bilden, så ses vi imorgon igen. Åh, oh, oh. Det var jättepinsamt. Shit, vad pinsamt. Ja, det var väldigt cringe. Och tack så mycket för att ni fick följa, eller för att ni ville följa med på min födelsedag. Och jag vill bara säga att jag har haft en superbra födelsedag. Och alltså, ja. Och jag vill bara tacka för alla gratulationer som jag har fått på alla sociala medier. Ha det så bra! Puss, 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 hejdå! Более пышно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку, пока децбелы не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Айди эффектом фемик, лови эффект и пейтек. Наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиль, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, то разрывает от начала до конца твое сознание. Ha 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 ha
one.